these learning and norm adopting individuals say if they don't trust them, then they're worried they're going to be a sucker. And it's not much fun to be a sucker. Rappt och bullrigt förklarar hon varför hennes teori om allmänningar fungerar i praktiken. Det var föreläsningen efter att hon 2009 som första kvinna tilldelat Sveriges Riksbanks pris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne. Hon kunde mitt i en komplicerad föreläsning kunde hon gapskratta och liksom skratta åt sin egen, åt sig själv nästan, åt hur fantastiskt fascinerande det var liksom att hålla på med de här grejerna. Eleanor Ostrom började på 60-talet forska tillsammans med sin make och undersökte vad organisationer som fungerade hade gemensamt. Under 15 års tid åkte hon och hennes team av forskare runt med polisen i New York och Indianapolis och kom i den hittills största studien som gjorts fram till att mindre organisationer med lösare tyglar var de mest effektiva, inte de som var hårt styrda. Och det var liksom en enkel empirisk iakttagelse i en undersökning som inte hade några jättestora ambitioner. Men det sådde liksom ett frö. Jaha, okej. Okay. Det kanske är så här. För det ligger någonting i det här. Så det kanske är det här någonting som stämmer på andra håll också. Så fortsatte hon att studera fler system där det var så. Och så kom hon på någonting att det här är nog fasen alltså en bra idé. Trots ett svalt intresse från omvärlden för frågan hur människor samarbetar fortsätter Ostrom sina fältstudier oförtrutet. I 20 års tid reser hon runt i världen och undersöker lyckade samarbeten. Fiskevatten i Japan, bevattningssystem i Nepal, branta betesmarker i Schweiz och hur man hanterat svår torka och bevattning i USA. Steg för steg framträder teorin som blev helt tydlig för alla i hennes bok 1997 om hur man kommer överens om en gemensam resurs som flera är beroende av men som många har helt olika intressen av. Runt en sjö till exempel. En vill värna friluftslivet och båttripper, en annan måste vattna grödorna och så ska alla kunna fortsätta dricka vattnet. Ostrom kom fram till att de kommer att hållbart sköta sin sjö om man samlar alla i ett rum, öga mot öga och låter dem sätta upp egna, unika regler och så sanktioner för den som inte sköter sig. Det var ett genombrott att hon visade att människor faktiskt kan samarbeta om gemensamma resurser och hitta sätt att ta hand om dem hållbart. Som är bortom att staten går in och reglerar eller att man ger ekonomiska incitament. Men det var en teori som gick helt emot den som gällde på 60-talet. Teorin om allmänningens tragedi som sa att människor behöver en stark statlig eller privat styrning. Annars skulle de av ren egoism och mot bättre vetande fortsätta använda en gemensam resurs tills den var förstörd. I verkligheten lurar människor inte varandra hela tiden som ekonomerna trodde. I verkligheten finns det faktiskt en del människor som samarbetar inte för att de är snälla utan för att de inser att på lång sikt så tjänar alla på det. På Stockholm Resilience Center bygger verksamheten på Ostroms forskning. Hon satt också i styrelsen fram till sin död 2012. Här försöker de pröva om de småskaliga teorierna också kan fungera globalt. Forskning som gäller fisket i världshaven där fångsterna stadigt minskar. 13 bolag och deras 1000 underleverantörer identifierades som de största och mest inflytelserika i världen. De står för 40% av all fångst av tonfisk till exempel. Forskarna lyckades få topparna för 10 av bolagen att komma till Stockholm för att under kronprinsessans beskydd se varandra i ögonen och ta krafttag. Jag tror att de kände plötsligt ett mänskligt ansvar för sin verksamhet. Det var det ena tror jag. Och det andra tror jag var att de fick förtroende för varandra. Att om du gör det här så gör jag det också. Så som Ostrom också förutspår. Och sen det tredje att vi 10, vi är tillräckligt starka för att påverka regeringar, för att påverka resten av branschen och gå före. Men det är inte bara miljö- och klimatfrågor. Freds- och konfliktforskningen prövar också Ostroms teorier, inte minst eftersom konflikter ofta uppstår när vatten och mat blir bristvaror.
När det gäller digitala allmänningar, nätcommunities som Wikipedia och delningsekonomins alla sajter, så finns det också hjälp att få i Åströms grundforskning att bygga vidare på. Även om man inte kan gå till någon skåp och öppna och ta fram en burk där det står här står Åströms piller liksom, som vi kan ordinera, eller här finns en grej, en pryl vi kan sätta igång. Utan det handlar om hur samhällen fungerar. Och det växlas liksom ut på lång sikt över hur samhällen fungerar. Och när samhällen fungerar och fungerar bra, så finns det liksom ingen gräns för hur mycket nytta som ligger i det.